Så, det här är ju egentligen del två, för vi hade ju ett likadant webbinar för ganska exakt en vecka sedan då vi fokuserade på VMware's nyheter som presenterades under VMworld. Och det finns också inspelat, om det är så att ni vill ta del av det i efterhand, så går det alldeles, alldeles utmärkt. Jag heter Johnny Lindholm, jobbar här på Techdata. Jag ska inte prata så mycket idag, det gjorde jag tillräckligt mycket förra veckan. Utan vi ska istället fokusera på två av de alliance-partners som VMware har, nämligen HPE och Microsoft. För precis som jag sa förra veckan så är det ju ett stort ekosystem runt VMware. Och man har många alliance-partners som jobbar med andra lösningar och andra typer av produkter som jackar in väldigt, väldigt bra i det här. Så vi är naturligtvis väldigt nyfikna på att höra vad de har att säga och vad de presenterade på VMworld. Så jag kommer hålla ett öga på chatten. Passa på att ställa era frågor där om ni har några, så kan jag ställa dem till presentatörerna efter respektive pass. Så jag uppmuntrar till interaktion. Och med det sagt så vill jag presentera våran första talare, nämligen Lars Enström ifrån HPE. Varsågod Lars! Tack så mycket Johnny, och tack så mycket Techdata-teamet. Då ska vi ta och dela lite skärm. Som ni, om det fungerar som det ska, så borde ni se ett berg i lite härlig skuggning. Det borde komma upp typ ungefär nu. Stämmer det? Ser ni den? Ja. Bra, tack så mycket. Tack att de bekräftar. Det är svårt att se vad som går ut annars. Ska vi trycka på den. Ja, Lars Enström heter jag. Jag jobbar ju då som lösningsarkitekt på HPE. Och har ju haft den stora fördelen att få åka på VMworld i år. Det är ju inte alla år man får den möjligheten att faktiskt åka till VMworld. Men just i det här fallet så var det ju faktiskt en fördel att man kunde åka på det. Så det var ju kul att faktiskt vara virtuellt. Och en stor skillnad egentligen mot årets event på VMworld, det är ju att allt som händer utomlands brukar ju landa på Facebook. I det här fallet så landar också på nätet, vilket är ju trevligt när just en sån här aktivitet. Så att VMworld är en väldigt spännande tid, för att VMware brukar ju bunta ihop ett helt antal olika lanseringar som man väljer att göra under den här perioden. Och samtidigt är ju VMware en av våra absolut största partner här på HPE. Så det är faktiskt otroligt kul att liksom få berätta vad vi gör liksom tillsammans och lite av de grejerna vi trycker på framöver. Och tar man och tittar liksom på vad vi tillsammans gör, alltså vi VMware och HPE gör, så är det att vi ger ju byggklossarna egentligen till det här datacentret. Och tittar man lite närmare liksom på de olika, om man säger, visionerna som båda bolagen har, jag bara får de här och byta här, så är det ju inte milsvis ifrån varandra. Så man tar och tittar liksom på vad VMware gör för någonting, så handlar det ju om att sätta liksom IT-avdelningen lite grann i framsätet. Man pratar också om den här digitala transformationen, hur det nu sätter kraft på egentligen att appar måste gå snabbare till marknaden. Man måste framförallt få snabbare svar och kunna snabbare driftsätta allting. För att IT är otroligt centralt när man pratar om digital förändring. Och för ni som var med så är det klart att den här bilden har ju funnits med ett tag. Och den är väldigt bra tycker jag. För den sätter ju egentligen punkten på hur situationen ser ut idag. Den sätter en situation att vi kommer att ha en situation där vi har både saker som ligger off-prem och saker som ligger on-prem. Och det som hela tiden måste få styra, det måste vara karaktäristiken på de olika delarna. Så det kommer inte bli svart eller vitt, att det bara kommer att bli off-prem-lösningar eller bara kommer att bli on-prem-lösningar. Och det tycker jag VMware är väldigt bra med sin Cloud Foundation Suite, att man håller ihop det här. Sen är det klart att vi pratar om applikationer. Vi på HPE är ju väldigt kända för att prata om de traditionella applikationerna. Vi jobbar ju väldigt nära givetvis VMware och att kunna ge plattform då för den här Tanzu som de pratade mycket om lanseringen. Och även Kubernetes och moderna applikationer, det är ju ett erbjudande vi har inom HPE. Så att vi kan säga att vi delar väldigt mycket samma vision då egentligen. Och tar du det här lite hårdare och tittar på vad gör vi egentligen i det här området, så brukar vi använda oss av den intelligenta dataplattformen. Vi brukar använda oss av varianter av den här bilden. Vad den egentligen säger, det är att vi har ett antal användare som är högst uppe på kartan.
Och sen har vi då ett antal verktyg som man jobbar med. Det kan ju vara applikationer, det kan vara olika typer av automatiseringar. Och sen har du egentligen en stor Global Intelligence Engine. Och vad den här engine gör, den har bara som uppgift att se till att den här driftsresan ska bli bättre. Och genom att samla in information från användarna då, och systemen, hur de beter sig och om det blir några felkoder, så kan vi se till att driften blir mycket, mycket enklare. Det spelar inte så stor roll längst ner om sakerna finns on-prem, om de finns off-prem, om de finns i ett HCI-kluster eller kanske någon DHCI-kluster eller kanske det dessutom rent ute på kanten. Så att det är en väldigt bred vision som har många, om man säger, touchpunkter just med VMware's vision. Då. Och då tänker jag så här, att jag har byggt upp den här presentationen med det enkla faktumet att utmana min son i matematik. Och min son är 13 år, så att han har kommit lite längre än just de här talen. Då. Men jag tänker så här, 1 plus 1 blir ju faktiskt i det här fallet 3. Och när jag berättar det här för sonen så säger jag, det stämmer ju inte alls. Men då säger jag att det gör det ju visst det. Men om du tänker att du har en kaffekanna då som innehåller kaffe och du har en kaffekopp. Så kan jag säga att det är ju väldigt trevligt att kaffekannan innehåller kaffe. Och det är väldigt trevligt att kaffekoppen är tom. Men tillsammans blir det ju faktiskt bättre. Och då gick han motvilligt med på att det faktiskt var så här. Så får vi se om jag får själv från matteläraren här då, när jag försöker säga då att 1 plus 1 är 3. Och det stämmer ganska bra med det här temat också som VMware hade, där man pratar om då possible together. Så vad var det egentligen HPE liksom pratade om på VMware 2020? Och det är klart att det finns ju ett antal områden som vi liksom touchar. Det var ju ett antal spår de hade, så att det här har säkert Johnny berättat ner vad de gjorde på respektive del då. Men man pratar ju då givetvis, då, vad händer med den här digitala arbetsplatsen? Och vad gör vi inom liksom, arbetsplatser där vi pratar om kanske VDI-lösningar som faktiskt har blivit väldigt populära nu på sistone? Och sen pratar man också om den andra delen som handlar om det här. Hur kan vi jobba med data mellan olika molnen? Och hur kan vi på så vis hålla ihop erbjudandet då? Och sen fick vi faktiskt lite priser på en sak som vi integrerar en ny förkortning då. Så HCI är ju hyperkonvergerad infrastruktur. Nu använder vi ordet disaggregate, vilket betyder särdragen hyperinfrastruktur. Och sen pratar man lite grann om vad är det för cloud services som finns. Hur kan man jobba med säkerställa data? Så det här var, kan man säga, de fyra områdena egentligen som vi pratar om. Och ska man prata om den första delen som är egentligen hybrid cloud, så har jag touchat det lite grann initialt här då. Och vi på HPE, vi har ju en ganska tydlig liksom plan på att saker och ting kommer vara hybrid. Vi kommer behöva flytta saker däremellan. Och genom att faktiskt ha den här möjligheten då, så har vi ju betydligt enklare att egentligen kunna hantera laster som faktiskt flyttas däremellan. Och en av de sakerna som vi gör på hybrid cloud, det är ju faktiskt att supporta så att vi kan köra cloud foundation på våra plattformar. Och Cloud Foundation, det går ju på VSAN då. Och VSAN är det området som jag kommer att prata om härnäst då. För det har hänt lite spännande saker just på VSAN då. Och VSAN hos oss har ju funnits historiskt sett liksom som en validerad lösning. Det vill säga att du kan köpa en liksom färdigpaketerad server som egentligen är validerad just för VSAN då. Och jag brukar säga så här, att det finns tre vägar att prova på VSAN. Det ena är att ta det du har i källaren och göra det liksom själv. Och då har vi det här som heter do it yourself. Den andra varianten, då kan du gå till en av de här stora leverantörerna. Oss inkluderade och några till finns faktiskt med där också. Och så köper du någonting som är paketerat liksom dag ett. Och då vet man att dag ett är det rätt firmware på det. Det är rätt diskar och alla andra komponenter är validerade. Och det kallar vi då ready nodes. Och sen finns det nästa nivå då som är integrated nodes. Och integrated nodes har vi haft tidigare egentligen i en smak. Och det var i vår Synergy-platta där vi har förinstallerat VSAN. Då. Och det som hände innan sommaren egentligen är att vi håller på att utöka vårt integrated nodes-erbjudande. Då. Så att vad vi vill göra egentligen med integrated nodes, det vill att det ska göra lättare att kunna jobba med VSAN. Så att om man tar och tittar liksom på en typisk resa inom VSAN, så kan man säga att dag 1 eller dag 0 i det här fallet, så är det väldigt enkelt. Därför man tar ju någonting som är validerat och man vet att det fungerar. Och då har vi då givetvis massa olika val på hur vi vill göra det. Sen kommer ju själva utmaningen, vad händer egentligen dag 1 då? Är det klart, då vill du veta vilka versioner du ska förinstallera på. Och det här är det vi ju släppte då precis innan sommaren, då, så vi förinstallerar de här versionerna. Och sen tillsammans med då det som vi kallar dag 2, då har vi också möjligheten att kunna orkestrera uppdateringen. Så jag tror Johnny pratade lite grann
den här Virtual Lifecycle Manager, vilket är en väldigt central del i 7.0-koden som kom här. Där den faktiskt läser in våra tillverkares hårdvaruuppdateringar och så orkestrerar de hårdvaruuppdateringarna utifrån VMware. Genom att göra på det sättet så klarar man sig från väldigt mycket av de utmaningarna som var i början av ESA-resan. Att man med tillverkaren tvingades uppgradera ett RAID-kort. Och sen hamnar man i en inkompabilitetsdel, därför VSAN hade inte hunnit testat det här då på sina kompabilitetsmatriser. Och genom att göra det här orkestrerat istället och låta VMware vara den som orkestrerar den här uppdateringen, så kan du inte uppdatera det ur en kompabilitetsmatris. Vilket är ju väldigt, väldigt trevligt sätt att hålla ihop själva erbjudandet då. Och det här är egentligen, kan man säga, första delen av vår resa på Integrated Nodes. Så att framöver under den kommande tiden kommer det se även ännu tajtare integreringar på det här området. Så det kommer att komma en del lanseringar här som jag kan redan nu kan hinta om då, som kommer att vara väldigt spännande just inom det här området. Det vi ser att HCI-erbjudandet från oss, det består av dels våra egna produkter i form av Simplivity och Nimble DOC, men också av våra allianser då, det vill säga VMware då med sin VSAN och även Microsoft med sin Azure Stack HCI då. Och så jobbar vi ju tillsammans med Nutanix då, där Nutanix har validerat ett antal produkter hos oss, återförsäljer då HP-hårdvara då med licenserna på dem. Så det är en väldigt spännande värld i vår HCI-värld just nu. Och det är klart, om man tittar lite tydligt så kan man ju säga då att det vi tillför egentligen till en sån här, det är ju den här bilden jag använde tidigare. Och det är ju, hur kan man köra saker och ting effektivare? Det är ju liksom ledordet för hur vi driver IT-center då. Så genom att titta då på, har det hänt något issue någonstans? Så kan vi i alla fall säga att vi ser det en gång och så undviker vi det framöver. Då kan vi gå ut till vår installbase och säga, den här updaten som du la på nu, den har en konflikt med just den här mjukvaran du kör. Så att innan du lägger på den updaten, så lägg på den här patchen då. Och genom att göra det så får vi betydligt bättre upptid. Därför behöver vi inte råka ut för att samma problem uppstår på flera delar av installationsbasen då. Så en ganska viktig del då. Talar man vidare lite grann så nämnde jag att vi har fått pris. Och det är jättekul att få pris i det här fallet då. Och vad som egentligen var priset här, det är ju då att man är winner inom då virtualization in cloud infrastructure. För det är för att vi har valt att utmana sättet som en IT-infrastruktur behöver vara på. Så tar man och tittar lite grann på vad egentligen juryn sa i det här fallet då, så handlar det lite grann om att man utmanar sättet som ett lagringssystem hanterar servrar. Så vad Nimble DOCI är, det här är alltså ett traditionellt sätt att jobba med sin infrastruktur. Vi har separata servrar, vi har separat lagring och det möjliggör också skalning av de olika delarna helt oberoende. Men det innebär också fördelen med de här HCI-lösningarna. Att jag managerar allt med ett högerklick. Och hur vi rent tekniskt gör det är att vi har en annan image på vårt Nimble-system som faktiskt orkestrerar servrar också. Så tänk er så att vi får samma upplevelse då som vi får på HCI, fast vi har möjligheten i den här smaken att kunna ge det på individuella komponenter. Så jag jobbade med en kommun alldeles nyligen här, och det här, de gillade HCI-budskapet och de gillade hela det här upplägget. Men de visste då att vi kommer inte behöva skala mer på compute, men vi kommer behöva skala mer på utrymme. För de är här alldeles perfekt. Men det tar inte ut vårt, om man säger, klassiska HCI-erbjudande, utan det här är ju ett komplement och ytterligare verktyg i verktygslådan. Vad som också pratades väldigt mycket om från vår del på våra pass, det är ju hur allting kommer att bli as a service. Och det här är en bild då egentligen från en av våra större event här förra året. Och då gick vår ledare ut och sa att allting kommer att vara tillgängligt som en service, och det är redan 2022. Så att vi skapar den här resan nu att vi ska låta infrastruktur som står on-site konsumeras på egentligen samma sätt som saker och ting som ska konsumeras i molnet. Vilket blir väldigt spännande på så vis. Och vad som möjliggör egentligen hela den här resan är att vi jobbar med vårt GreenLake-erbjudande. Och GreenLake-erbjudande är att vi kan konsumera egentligen infrastruktur på samma sätt som det är i molnet. Fast vi kan ha det hos oss istället. Det vill säga att man betalar ut efter man använder det. Och det där är väldigt smart, för då kan jag ju väldigt snabbt egentligen kunna ställa om ifall verksamheten blir annorlunda.
Och då tänker jag så här att det är ju många olika företag och det är många som kanske sitter där ute och säger att och får en kanske uppdrag från ledningen. Gör en plan de närmaste 10 åren hur er verksamhet kommer vara. Och det är otroligt svårt egentligen att kunna göra den här planen då. För låt oss tänka liksom att du är i en situation så som det ser ut här, att du kanske exempelvis håller på med musikindustrin eller skivbolag eller liknande. Och så fick du en plan kring år 2000. Hur kommer framtiden att se ut liksom år 2010 eller kanske ända fram till 2020? Och för att liksom exemplifiera det där så tänkte jag prata lite grann om det här. Låt oss säga att vi tar oss tillbaka nu egentligen till en solig dag år 2000. Och så ska vi försöka titta på hur kommer världen se ut 2020. Och det är klart att på 2000-talet inom skivindustrin så satt man och tänkte Oasis har släppt en ny skiva. Och den här skivan heter då Standing on the Shoulder of Giants. Och det är klart att man tänker att den här kommer vara lika legendarisk som deras första skiva, Definitely Maybe. Varpå man sätter sig snabbt i bilen, åker in till stanen och letar upp en skivaffär som faktiskt har den här skivan då. Och det som händer såklart, det är när man på väg tillbaka till bilen så inser man ju då att jag stoppar ju nog inte i till lite mycket pengar i min liksom automat. Åkte på en böter. Så den här skivan då som skulle kosta då 129, helt plötsligt kostar den kanske 629 istället. Vilket blev ganska mycket egentligen för det här. Sen kommer man hem och så tar man och tittar på den här liksom själva CD-skivan då. Vad man då kan konstatera i alla fall då att en CD-skiva, det är ungefär som en spellista i Spotify, fast den är rund. Och vad man kan då konstatera i alla fall när man håller på med den här, det är att de är ju inte gjorda för att användas av människor, och framförallt kanske inte efter lite yngre människor. Så att de tål liksom inte reper alls, vilket är ju en hel del utmaning då. Så att när jag väl har förpassat den här och kanske haft den på skrivbordet någon dag då, och så ser den oftast ut ungefär så här, det vill säga helt obrukbar då. Och då sätter jag in den egentligen i min fantastiska möbel för just CD-hyllor. Just för CD. För det var nämligen så på den tiden att man hade faktiskt CD-specifika möbler där man hade sina CD-skivor på. Och det här var ju en samling man byggde upp under väldigt, väldigt många år. Så att när man gick hem till någon och var på fest så var det ju oftast en utmaning att se vilken typ av person man var beroende på vilka CD-skivor som faktiskt fanns då. Men vad som hände sen, det var att det kom den här lilla figuren. Så Napster kom in då som en egentligen uppträdare i det här fallet då. Därför att man hade ett enklare sätt att konsumera musik på. Istället för att man skulle åka ner, hitta parkeringsplats, få förmodligen parkeringsböter. Då kunde man bara gå direkt in och liksom lyssna på musiken på plats och ladda ner den då. Och det är klart att det där utmanar ju. Därför att det var ju mycket lättare sätt att konsumera på. Och det blev ju nästan ännu roligare när de här skivbolagsdirektörerna tyckte då att ja, varför vill de inte använda våra tjänster? Och när de här tidigare välbetalda skivbolagsdirektörerna gnällde så blev det ännu roligare. Och det är klart att det blev väldigt kul när ändå tunnhårigare trummisar i Metallica som är mångdollarmiljardärer också gnällde på det här. Då vill man ju bara ännu mer göra det här. Så att det är klart att det fanns en viss motstånd egentligen här. Men vad egentligen branschen inte gjorde, det var att man tillhandahöll inte ett eget alternativ. Utan man tyckte att det var dåligt att folk valde den enklaste vägen. Så att det som kom sen var att man förstod att nu kommer vi inte kunna ha varsin olika streamingtjänst, utan vi måste liksom centralisera till en. Och då blev det kanske exempelvis den här. Och det är klart att när allting liksom dök upp egentligen på iTunes, så kan man säga att det var ju ett stort genombrott. Men idag, om vi nu tar och tittar hur många av det som faktiskt går in och köper musik på iTunes, så kan man säga att den delen är ju inte så jättevanlig idag. Så att det har ju liksom transfererats inte bara en gång, utan faktiskt 2 gånger i hela den här branschen då. Och tar man och tittar vidare så kan man säga att vad iTunes egentligen löste, det var ju att det såg ut så här dagen efter man hade haft fest. Och när man konstaterade ett tag, när man väl skulle ha tag på den här Definitely Maybe-skivan då, efter att man hade lagt in det här efter den här till som varit kanske i felaktiga fodral under väldigt lång tid, så kan man då konstatera att det tog kanske flera veckor innan man hittade skivan i Dr. Albans It's My Life-fodral. Och som du förstår så är det ju inte så att jag lyssnar på Dr. Alban varje dag. Och det är väl tur kanske att jag inte gör det då. Så det tog väldigt lång tid att hitta på det. Så vad jag menar egentligen med den här storyn då, det är ju det att saker och ting förändras. Och det är otroligt svårt att veta hur saker och ting kommer att bli. Så att det som vi kan göra med vår konsumtionsupplägg, det är att vi hela tiden kan parera för det här.
Så du behöver inte veta vad du kommer att sluta om 5 eller om 10 år, och kanske ännu längre horisont. Du behöver faktiskt bara veta vad du behöver idag, och så veta ungefär vad du behöver inom den närmaste tiden då. Vilket är mycket, mycket lättare. Och så tillsammans jobbar vi med den här kapaciteten framöver då. För vad vi ser där ute är att det förändras sig ganska ordentligt hur saker och ting ser där ute. Så vi pratar om den nästa generationen av digital transformation. Den handlar mer om hur kan man jobba med data. Och hur kan man jobba med datadrivna erbjudanden. Och det kommer att vara applikationer som kommer att vara centralt även där. Så GreenLake-upplägget hos oss, det tar egentligen samma upplevelse som du har på det publika nätet, men du ger det tillgängligt för folk som faktiskt vill ha saker on-site. Och det är klart att om vi hela tiden har sakerna tillgängligt på ett helt annat sätt, så kan man säga att den tiden jag i normala fall behöver ha för att beställa utrustning för att kunna ha den on-site ifall någon frågar efter den, det är klart att det kommer korta ner den. Därför så som vi jobbar med vårt GreenLake-upplägg så har vi ju saker på plats. Vi har en buffert som redan står på plats. Så när de kommer in och säger vi behöver den här kapaciteten, då kan du direkt ge ut den kapaciteten som kund. Och så rapporterar man tillbaka till oss att nu använder vi den här kapaciteten. Och utefter det då så betalar man för den kapaciteten man använder. Och då ställer vi sedan ut en buffert så du har kapacitet nästa gång. Så att tiden för att komma igång med de här digitala projekten blir ju radikalt kortare då. Och sen har vi den andra delen där vi pratar om risk. Och risk är ju alltid ett område som man vill liksom minimera om man jobbar med datadrift. Och vad vi lär oss egentligen i systemen här, det är ju att det är väldigt svårt att veta hur mycket kapacitet som behövs då. Så att man går inte fullt på systemen på så vis, vilket gör att man tiden för att få ner tid är ju radikalt mindre. Och det är tillsammans med vår AI-motor som ser till egentligen att det inte händer rätt. Händer ett sak så händer det en gång i en liknande miljö hos någon. Och så lär vi oss av den istället då. Så att mycket, mycket fördel där då. Sen har vi den biten att köper du in någonting idag som du ska ha i exempelvis 5 år. Då har du en överkapacitet dag ett. Och det är klart att i den här fallet då, så har du betalat för någonting som faktiskt bara blåser luft. Så av den anledningen då så är ofta ett sånt här GreenLake-upplägg väldigt attraktivt. Därför jag sätter bara ut den kapaciteten du behöver dag ett. Och så pratar vi om den sista rutan då som är ju egentligen vad gör vi för att få driften ännu och ännu bättre då. Så totalt sett om man liksom ska sammanfatta den här 1+1-pitchen som jag jobbat med idag, så kan man säga att tillsammans är mycket, mycket starkare än de olika komponenterna, de olika företagens erbjudanden. Och det vi vill egentligen göra i det här fallet, det vi vill tillsammans med VMware skapa fundamentet för er att lyckas. Och det är klart att vi vill att ni ska lägga så lite tid som möjligt på infrastrukturen, för ni ska lägga så mycket tid som möjligt för att skapa värde. Så att man kan säga att IT har ju aldrig varit relevantare att jobba inom än just nu. Så att vi IT-personer, vi är lika centrala egentligen för digitala transformationen som vi själva är för våra föräldrar. För att nu har det ju precis varit omställning egentligen till vintertid. Och då vet jag, likt en klocka blir jag kontaktad av mina föräldrar. Hur ändrar jag tiden på spisen? Hur ändrar jag tiden på mikrovågsugnen? Hur får allt det att fungera? Så att IT är otroligt viktiga resurser i den här resan vi har nu. Så att låt IT jobba med det som de gör absolut bäst. Och vara de smartaste människorna på bolaget. Så 1+1 blir 3. Oavsett vad min sons matematiklärare har för synpunkter på det. Och med de orden så lämnar jag över till Jonny. Fantastiskt. Stort tack Lars. Det är ett starkt budskap. Frigör tid för administratörerna att ägna sig åt det som för verksamheten framåt. Istället för att bara se till att det blåser varm luft. Vi har inte fått in några frågor i chatten, så det har varit glasklart. Jag själv reflekterar väl egentligen över 2 saker. Dels hur enkelt dagens ungdomar har det med Spotify-spellister och slipper leta efter skivor i sina felaktiga fodral. Och sen reflekterar lite över det här med DHCI. Det är ju spännande att
man från början har liksom gått i mer en hyperkonvergerade världen där allting närmar sig. Mm. Och sen som du säger ska man dra isär det igen. Och då är man egentligen tillbaka där man var från början fast man har ett namn på det. Helt klart. Visst är det ju så. Det ska man ju säga att det är ju. Men se det som en smak till. Se det som att i varje sån här evolution på 20 år, när vi pratar om centralisering, vi pratar om decentralisering, och sen kommer det oftast någon variant emellan när man försöker väga ihop liksom fördelarna från bägge delarna. Det här är en sån sak man försöker väga in fördelarna från HCI, vilket är att det är väldigt lätt att hantera. Mm. Det är egentligen en högerklick utifrån från Virtual Center. Med de andra fördelarna utifrån den traditionella infrastrukturen. Så vi pratar väldigt låga svarstider. Vi pratar användning av befintliga servrar. Mm. Så att det är det som liksom en kombination här. Och det tar inte ut något andra utan det finns med som ett verktyg. Och i vissa fall passar det fantastiskt bra. I andra fall kanske det passar mindre bra. Men det är i alla fall ett verktyg. Och det finns något för alla. Som sagt, stort tack Lars, och med det så ska jag lämna över ordet till Roger Morell från Microsoft. Varsågod. Tack så mycket och tack till Lars för en bra presentation och tack Johnny. Jag ska se om jag lyckas share min screen här. Till att börja med och starta en presentation. Ser det bra ut? Det ser bra ut. Ja, okej. Okay. Hej allihop. Roger Morell heter jag och som sagt, jag jobbar på svenska Microsoft som molnlösningsarkitekt, brukar jag översätta min amerikanska titel. Jag jobbar inom den delen på Microsoft som stöttar våra svenska partners och därmed främst hjälper jag dem med olika typer av lösningar på Azure. Jag ska ju erkänna att jag har inte varit på VMworld och jag kan otroligt lite om VMware. Så att vill man läsa mer och få djupare information så har jag lagt in några länkar här i presentationen. Och där kan man komma vidare och få djupare förståelse för det här. Men jag ska göra mitt bästa för att lotsa oss igenom det här och egentligen tala om vad det innebär att VMware nu finns som plattform och hanterad tjänst i Azure. Och är det här någonting nytt för oss att vi har ska säga, en tjänst som kunderna vill ha som snurrar på dedikerad hårdvara? Och vi kallar det här för Azure Dedicated. Och det kan jag säga, det är det inte. Utan vi försöker ju möta de krav vi har från kunderna på olika typer av plattformar som inte egentligen går att realisera direkt på den generella Azure-plattformen. Och där har vi till exempel NetApp, vi har Cray, stora superdatorer, vi har naturligtvis SAP-system som dels kan snurra på den generella plattformen, men för väldigt stora kunder så duger inte det. Inte ens våra jättestörsta VM-ar räcker, utan där har vi även ett dedikerat erbjudande. Och nu har vi då, vi har haft det innan, men den har kommit till version 2 nu, VMware som en hanterad tjänst i Azure. Och som sagt, ställ frågor så ska jag försöka svara på efter bästa förmåga. Yes. Så varför väljer då kunder att migrera till det som vi lustigt nog har kallat AVS, Azure VMware Services? Jag skulle vilja erkänna att först så såg jag inte vad det här uppsidan i det här fanns, men jag har kommit runt och förstår att det finns reella case för att göra på det här sättet. Det vi ser, och det här är inte bara i Sverige, det är vad vi ser från USA, det är att kunder eller partner kommer till slutet på olika typer av kontrakt. Det kan gälla ett datacenter lease, det kan gälla att man behöver byta SAN, hårdvara etc. Och det blir plötsligt ganska jobbigt ekonomiskt. Och då ser man den här möjligheten att lägga över det på Microsoft som kan driva det här i en mycket, mycket större skala. Och slippa en del besvär helt enkelt. Men fortfarande ligga på en 100% VMware-kompatibel plattform där allting så att säga fungerar som det gjorde innan. Så är det många kunder som ser ett stort värde i det och det är därför vi erbjuder det helt enkelt. Sen finns det då Disaster Recovery, Business Continuity där det finns krav på. Vi har ju ganska länge kunnat göra det här till den generella Azure-plattformen från VMware.
Men man vill ha saker och ting exakt likadant. Man måste kanske ta med sig IP-adresser och göra annat som inte går och så att säga göra vid en migrering till det generella Azure. Och sen samma sak, man har en stor mängd applikationer som man inte ser att det finns någon ekonomi i, kanske att röra, bygga om och så vidare. Men man vill fortfarande koppla dem på ett väldigt effektivt sätt till de nya möjligheter som finns i ett moln som Azure. Så att, och det finns säkert fler scenarier man kan hitta där ute, men det här är de tre generella kategorierna. Och om vi då tittar ur ett supportperspektiv, det är ganska viktigt här, hur blir det egentligen? Det här är ju en hanterad tjänst och vi kommer att prata mer om vad det egentligen innebär. Men det innebär att Microsoft är supportkontakten. Microsoft Support är dit man ringer inte nu för tiden, men det är där man tar kontakt, och rekommendationen är naturligtvis att man har ett ganska robust supportkontrakt när man har en sån här, kör en sån här tjänst. Om Microsoft Support inte kan lösa eller det visar sig att det är någonting i VMware som inte fungerar, då kommer Microsoft Support att kontakta VMware och sköta den förbindelsen. Hur det sker i praktiken, förhoppningsvis är det ju så att den som har problem får prata med VMwares folk själv, så att inte vi blir någon sorts filter emellan. Men Microsoft Support kommer inte släppa caset över till VMware och sen glömma er, utan vi håller hela tiden i det och har utmärkta kanaler över till VMware. VMware har ju också verifierat den här lösningen nu, så att det är ju ingenting som vi har byggt vid sidan om som någon sorts icke-endorsad lösning, utan VMware är helt med på tåget med det här. Och hur ser det ut i praktiken på väldigt, väldigt hög nivå? Så att ni har ju ert VMware i er eget datacenter som ni känner så väl. Och det vi konceptuellt sett gör är helt enkelt sätta upp ett moln i Azure på dedikerad hårdvara som ni helt enkelt sen får administrera och skapa resurser i och sätta upp på det sättet som möter era behov eller era kunds behov. Sen är det integrerat in i, ska vi se om vi kan rita lite. Vi ska bara ha en laserpekare kanske. Så gör vi. Integrerat in nätverksmässigt om man vill, man behöver inte, mot Azure-tjänster. Plus att det är ju ur ett övervakningsperspektiv och säkerhetsperspektiv och så vidare, så drar man nytta av Azures tjänster för detta. Microsoft investerar ju ungefär $1 miljard om året i säkerhet, och det måste vi göra för att hålla hela stora plattformen generellt säker. Allting det här hanteras, det som kallas för Azure-portalen, och kan också skriptas via både Linux-skript och språk och PowerShell. Så att det är fullt automatiserbar plattform ur ett Azure-perspektiv. Och man kopplar sig om man har ett behov, vilket jag antar att de allra flesta har, att koppla sig on-premises till den här Azure-molnet där man har VMware. Så använder man det vi kallar för Express Route, men det är helt enkelt en fast lina som dras fram till några av våra accesspunkter, och sen kommunicerar man privat och säkert den vägen. Och vad är det då för varianter som just nu finns både mjukvarumässigt och hårdvarumässigt? Så att det finns fler typer av hårdvarunoder tillgängliga än just den här. Men det här är exempel på en nod, och som ni ser så är det ganska stora maskiner. De också innehåller modern hårdvara som NVMe för caching-lagret och SSD för kapacitetslagret. Och också Mellanox för nätverksförbindelserna. Så att rejäla saker. Man kan då välja att betala för de här per månad. Men man kan också använda det som vi kallar för reserved instance. Det vill säga att du tecknar ett 1 eller 3 års kontrakt på maskinen och kommer väsentligt ner i pris. Du måste minst teckna 3 noder och sen kan du lägga till noder på det sättet som du behöver. Så det normala är ju att kanske kunderna köper en 3-nodsystem om det är en bra grundkapacitet, betalar för det på kanske 1 eller 3 år. Och sen om det uppstår behov, som till exempel att man måste parera för Black Friday eller vad det nu kan vara, så köper man till noder för den månaden kanske. Men sen när månaden är slut så tar man bort dem igen och slutar betala.
Och vad är det egentligen som vi så att säga tar hand om, och vad måste ni fortfarande ta hand om själva? Så att här ser ni ju, vad det gäller deployment så kommer vi, och ända upp till VSAN så kommer det att sättas upp automatiserat. Det har man ingen kontroll över och behöver inte bry sig om. Sen GuestOS, applikationer, vilka virtuella maskiner man ska köra där. Självklart ert ansvar. Samma sak med lifecycle, hantering på de här, alltså patchning, uppdatering och så vidare. Så vidare. Det sköter vi, men ni sköter naturligtvis era kundens eller era egna server. Konfiguration däremot, där har ni ju lite mer ansvar eller möjligheter, så att från NXT-lagret och uppåt så är det ert ansvar att konfigurera och sätta upp det här, och någonting annat vore ju egentligen orimligt, för då skulle det vara alldeles för inflexibelt och inte så användbart. Men vi håller reda, vi tar naturligtvis hand om den fysiska delen, men även ESXi-hostarna och så vidare. Vad det här innebär exakt i praktiken måste man ju naturligtvis läsa på, och ingenting vi bara kan glossa över på det här sättet. Men där någonstans går skärpunkterna. Och en del av hanteringen av det här ur ett Azure-perspektiv är Azure-portalen. Har ni sett den innan och jobbat där så känner ni igen er. Har ni inte gjort det så kommer ni att känna igen er. Det är inga konstigheter, det är bara en portal till med lite saker som ni behöver lära er. Fördelen är ju att det här ramlar ju in i det management-paradigmer som gäller för Azure helt enkelt. Automation och så vidare, så vidare kan man driva den här vägen, och det är ingen skillnad egentligen mot andra Azure-tjänster. Och här ser ni då, man kan ha 3 noder i ett kluster, och vi har max 16 noder. Och sen så kan man ha max 64 noder i en Azure Private Cloud Instance. Sen om man kan ha fler än såna, av sådana cloud-instanser, det låter jag vara osagt, men det antar jag. Men där är skalmodulerna, eller man ska kalla det på något sätt. Ja, vi rusar vidare. Man kan naturligtvis använda HCX för att, om man vill göra en migrering till det här, vilket är lämpligt. Och det här är också integrerat in i våra analystjänster som kallas för Azure Migrate, där man kan helt enkelt titta på sin VMware-miljö och få förslag på hur ska det här se ut om vi lägger det i Azure VMware Services istället. Och för själva VMware-miljön så använder ni ju de verktyg som ni är vana vid. Vi har inte lagt till några konstigheter där. Ingenting som förändras, och det är ju en del av tanken med det här. Man ska känna igen sig, man ska kunna använda de processer som man redan har etablerade, etc. etc. Och då som sagt, hur är det här integrerat med övriga Azure? Ur ett manageringsperspektiv, samma portal, ända tills man kommer ner i själva VMware-molnet där man använder VMWares verktyg. Ur ett serviceperspektiv kan man ju då välja, men det är absolut inget krav att sätta upp en express route in mot övriga Azure-miljön om kunden eller ni själva har en sån. Men väljer man att göra det så kan man kommunicera säkert och privat med övriga tjänster i Azure och därmed dra nytta av synergierna man kan få här emellan. Vi håller på att certifiera, jag vet inte hur långt vi har hunnit, men naturligtvis Azure i sig är ju certifierat med i princip alla certifikat som finns i hela världen. Nu kommer VMware, och då måste vi separat, vi måste ju certifiera det också naturligtvis, men det kommer vi göra om vi inte redan har gjort det. Men det är de stora certifieringarna som är globala här. Sen finns det ju massa lokala som också kommer att användas. Men det här är någonting som Microsoft lägger väldigt mycket pengar på att se till, för det, vi ser det som en hygienfaktor att vi hela tiden blir verifierade av de organ som står bakom de här certifieringarna. Det är ett av sätten vi talar om för våra kunder att vi gör faktiskt det vi säger. Det går också att integrera det här in i Azures identitetsplattform i
AD och därmed Azure AD. Naturligtvis är det så också, eftersom vi har en del av ansvaret av plattformen, VMware-plattformen, har man som kund här inte fulla rättigheter, utan man får en begränsad rättighetsroll som möjliggör att man bara kan göra det som man ska kunna göra, vilket är mycket, men inte allt. Vi håller också reda på en massa fel. Så att exempelvis om en fysisk host skulle krascha, så kommer vi att starta upp en ny fysisk host och automatiskt ersätta den i klustret. Så det är sådana saker, ingenting man behöver tänka på eller bry sig om. Däremot måste ju tjänsterna som snurrar i klustret vara, så att säga, ur ett fel, ett katastrofperspektiv eller kanske high availability perspektiv, konstruerade så att de klarar ett host failure. Det kan ju hända i vilket datacenter som helst, att det är inga konstigheter. Man kan ur backup-perspektiv så kan man använda det backup-lösningen vi erbjuder i Azure, och det blir ju då VM-baserad backup. Man kan även använda de tekniker, och jag kan inte speciellt mycket om det här, men det är fullt möjligt att använda VMware's tekniker för disaster recovery. Men också så jobbar vi intensivt med det stora partnerekosystemet som finns kring det här. Så att med största sannolikhet kan man behålla den partner man har här, använda VMware som man är van, och så vidare och så vidare. Och som sagt, vi blev också uppskattade av VMware i år, så att vi blev alltså Global Partner of the Year for Technology. Och om man nu pratar lite om historia som gjordes tidigare, så ska jag säga att bara för 5 år sedan skulle det här varit en helt otänkbar rubrik. Och nu är vi här, så att världen förändras helt klart och ganska fort. Ja, det var egentligen jag. Frågor? Fantastiskt. Stort tack, Roger. Som det ser ut nu så har det inte kommit in några frågor. Nej, alla är chockade. Precis, ja. Eller så, jag tänkte säga det är väl så att du var lika glasklar som Lars var. Ja. Jag tycker att det är jätteintressant. Det är jättekul att ha er två med här. Vi går ju ifrån hårdvaran som man kanske har on-prem eller konsumerar som en tjänst on-prem, upp i molnet där man per definition köper allting som tjänst, och att det också då finns möjlighet i Azure att välja vad man vill ha i botten av det här. För allt det här är ju ett starkt erbjudande till kunder där ute, de som ska använda det på riktigt, så att säga, att det finns en valfrihet i det här. Och vi vet ju av erfarenhet att världen är ju inte riktigt svart eller vit, utan många lösningar är ju en hybridlösning och en kombination av alla de här tjänsterna. Och ni tillsammans med VMware gör ju det här väldigt, väldigt enkelt för användarna. Och vi på TechData kan ju naturligtvis också hjälpa till, såklart. Om det är så att ni vill veta mer om någon av de här lösningarna, så har ju vi alla kontakter med de här leverantörerna, så vi också kan ta diskussioner med er i ett första steg. Så det tycks inte droppa in några frågor. Så återstår för mig att tacka er som har tittat in, och tacka er Lars och Roger som har presenterat. Och glöm inte bort att den här presentationen kommer finnas inspelad, så att ni kan se den i efterhand eller dela den med era kollegor. Så med det sagt så har jag inget mer från mig, utan tack och hej. Ha en bra dag. Stort tack allihop. Ha en bra dag. Tackar. Hej då.